Jag heter Veronica Magnusson Hallberg, 54 år, har ett barn med Downs syndrom och är ordförande i Svenska Downföreningen. Aj! Här har vi Milgott. Det här är Vilja. Jag heter Svea och jag är 11 år. Det är Vilde som sitter här. Ja, Vilde Vind. Smutsade fötter. Några av de vanligaste fördomarna med Downs syndrom skulle jag säga är att alla är glada. Och så blir vi lite trötta på dig när du inte vill äta ibland. Nej. Nej. Tycker du om att äta? Nej. Nej. Jag tänker också att en vanlig fördom är att alla med Downs syndrom är likadana. De är lika olika som alla andra. Hon är en envis, busig, aktiv. Glad, arg. Ja, hon är liksom alla känslor, kan man säga. Största utmaningarna vi springer på i vårt arbete i föreningen är fortfarande okunskap. Det känns som att man drar ner på rättigheter som personer med Downs syndrom har. Jag tänker till exempel på LSS-lagen som ju är en rättighetslag men som prövas gång på gång för att kommuner ska veta hur de ska kunna fördela eller inte fördela de resurser de har. Och då blir det också en stor stab som jobbar mot lilla människan som faktiskt inte har något rättsskydd i de frågorna. Snäll? Ja. Det gör jag varje dag. När blir mamma sur på dig? Det tycker jag är jobbigt. Tycker jag. Men när brukar jag vara sur på dig? När brukar jag vara sur på dig? Nej, men alltså jag vill sluta sata. Ja. På mig. Min dotter Kajsa är en fantastisk tjej och att få vara mamma till henne har mestadels varit bara glädje. Det som är utmanande för mig med henne det är att allting går mycket långsammare för henne. Hon lär sig saker hela tiden, men det går långsammare för henne än vad det gör för andra. Jag har stött på en del fördomar, men jag har också varit väldigt öppen med att hej, det här är Kajsa och jag, liksom, och vi är ett team här och om ni undrar någonting så är det bara att fråga. Dels när vi har kommit in i förskolan, när vi har kommit in i skola, så har det liksom varit fråga på bara så ska vi svara så gott vi kan. Sen är Kajsa som vilken unge som helst. Hon är just nu tonåring och sjukt jobbig, jättetråkig. Hon är arg hela tiden. Han är otroligt busig och han har alltid nästan glimten i ögat. Tycker om att gömma saker och springa runt och låtsas att jag har ingen aning, jag vet inte alls vart de har tagit vägen. När hon skriker lägg av, jag är stor nu mamma, och så går hon och smäller igen dörren och går in på sitt rum. Jag är inget barn. Då blir det väldigt tydligt. Hon är otroligt kommunikativ och rak i sin kommunikation. Och hon är ju 100% tonåring på alla sätt. Det är ju svårt för omgivningen att veta vilken nivå man ska sätta, men generellt så upplever jag att många sätter liksom har för låga förväntningar på personer med Downs syndrom. Kajsa kan inte räkna matte, hon har ingen tidsuppfattning, men hon är street smart så det bara tjongar om det. Kan hon bråsa mig så gör hon det, om det gagnar henne. Skulle du säga att du själv har några fördomar? Ja, alla dagar i veckan skulle jag säga. Jag har till exempel när min Kajsa var liten och vi gick omkring i en barnvagn på stan och folk tittade ner i vagnen och sa att jag hade en väldigt söt flicka. Hon var jättesöt, hon är jättesöt fortfarande. Men när hon tittade ner och tyckte att det var en söt bebis där i så sa jag, ja, hon är jättesöt, hon är jättefin, men hon har Downs syndrom. Och så tänker jag efter ett tag, varför säger jag så? Liksom, kan jag inte bara ta emot att någon tycker att hon är söt? Det tycker jag ju själv. Så det är väl en sån där grej att jag tänker att det är väl någon slags
fördom att det inte är okej att ha, att det är annorlunda att ha ett sånt barn. Alla har fördomar. Vi behöver bara vara öppna med att vi har det och vara öppna med ett öppet sinne och inse att vi behöver lära oss saker och vi gör det tillsammans. Så blir det bra.